Ombord på ett fartyg ute i Östersjön så kan du möta ganska många olika typer av utmaningar. Östersjön är ett knivigt område för ett radarsystem. Det är inte bara vi som drivs av teknikutvecklingen, det gör även våra motståndare. The hijacking of the Maltese-flagged vessel, the Arctic Sea, serves as a stark reminder of the challenges in surveilling the Baltic Sea. It acted as a catalyst. Since the incident, more sophisticated radar systems have been developed, but ships involved in illicit activities, disguised as fishing or merchant vessels, can still remain hidden by turning off their AIS, automatic identification system. Technology and unconventional tactics can also be used to penetrate defenses. The race for new tactics and even better monitoring technology has become a competition between adversaries where the winner gains the upper hand. This is Shielding the Baltic Sea on the Surface, Part 2. Tänk er ett fartyg med en viktig last. Tänk er någon som vill förhindra att det fartyget kommer fram. Ett handelsfartyg är långsamt och rör sig inte speciellt mycket. Och de har heller inga vapen ombord att skydda sig med. Sättet att skydda ett sånt här fartyg, det är väl egentligen att ha eskort. Man placerar ett militärfartyg i närheten av det. Och det är oerhört kostsamt. På Östersjön rör sig kanske 4000 fartyg varje dygn. Och det skulle vara en omöjlighet ens att skydda några få. Och därför så behövs det övervakning. Vi behöver ett informationsöverläge, en bild. Och det är där radarn kommer in. In theory, one could survey every ship which sets out on the Baltic Sea individually, but in practice, that is just not an option, as no one has either the manpower nor the financial resources to do so. Once again, turning to technology is necessary for a viable solution. Idag så går teknikutvecklingen väldigt fort. Det är inte bara vi som drivs av teknikutvecklingen, det gör även vår motståndare. För att vi ska kunna möta honom så behöver vi hänga med och ha dagens moderna och nya teknik. Ett sånt teknikområde som är viktigt för oss, det är inom radarteknik. Östersjön är ett knivigt område för ett radarsystem. Det är ganska trångt här och det finns både land och sjö väldigt nära. När en radarsignal kommer in över land så får den många reflektioner tillbaka. Och då blir det svårare att se föremål som är små eller som rör sig. Och därför så måste radaranläggningar som jobbar här ha en speciell karaktäristik. I tidigare system så var man tvungen att välja om man ville leta efter stora saker eller små saker. Om man ville se föremål långt bort eller nära. Men i de nya systemen så kan vi göra allt det där på en gång. Technology is a double-edged sword where progression means both an improvement in our defensive capability as well as new tools for a potential aggressor to dismantle it. As a society, we need to make sure enough time and money is distributed towards the research and development of next-generation radar technologies to keep vigilant and monitor our surroundings, as it is what allows us to maintain our tactical and technological advantage. Ett radarsystem, det är ett fartygs främsta sensor. Och det är den som man grundlägger hela den här informationsbilden på. Och den har en oerhörd vikt. Det kan man se om man betraktar ett örlogsfartyg som gärna får mastutformning och sånt för att ge radarn absolut bästa förutsättningar för den teknik som finns där. Det stora tekniksprånget som har tagits från äldre generationer till nuvarande system är att det i större utsträckning är mjukvarubaserat. Det gör att du kan uppgradera systemen mycket mer flexibelt än vad du tidigare kunde. Majoriteten av funktionaliteten ligger alltså i mjukvaran och är inte hårdvaruknutet på samma sätt som det var tidigare. Detta ger dig mycket större möjligheter för att kunna uppgradera och möta nya typer av hot. Surveillance and monitoring plays a crucial role in protecting our society against trafficking, criminal activities, terrorism, and rapidly responding to environmental hazards. The Baltic Sea cannot be protected merely by land-based radars. Sensors and radar systems complement each other, working together to form a comprehensive picture. Hence, the deployment of radars across multiple domains is essential for creating an integrated overview. Without this ability, the rapid development of technology and the emergence of new, advanced threats would render our defenses obsolete. While a visible naval ship might serve as a deterrent to potential aggressors,
Without the necessary technological and performance capabilities, it remains merely a display of force. It's akin to an orchestra, where all instruments play together in harmony to achieve the desired effect and output. Being able to adapt to our constantly changing reality is one of the most crucial qualities in modern-day defense. Incorporating advanced electronic warfare, fire control, communication, surveillance equipment, and weapon systems is crucial. A Navy must have striking power and the capability for offensive operations to project power, deter, or take action when needed. When a potential threat escalates to hostility, the defense of our society depends on advanced weapon systems capable of eliminating and outsmarting adversaries, such as facing a swarm of drones, multiple jets, or missiles. This preparation is essential for making the entire Baltic Sea and its airspace a safer place and maximizing our ability to counter potential threats effectively. Stay tuned for the next episode of Shielding the Baltic Sea, where we delve into strategic measures and technologies that form the frontline defense against these challenges.